Hej och välkommen till modul 12 där vi ska prata om fallgroparna och reglerna och lite mer av en sammanfattning för boken Innocent Code och om allt man ska tänka på generellt när man ska utveckla webbapplikationer och det man ska tänka på självfallet är säkerhet. Första grejen som författaren lyfter fram är att hur ska man egentligen lära sig säkerhet? Och författaren till Innocent Code, han gjorde ett experiment där han gick igenom ett antal böcker om webbutveckling och hur man utvecklar webbapplikationer i olika språk av olika slag. Och hittade att ordet säkerhet förekommer inte i dessa böcker. Hittade kanske väl ord. Han upptäckte att det inte förekom ordet. Det gick inte att hitta ordet säkerhet. Och då kan man ifrågasätta upplägget att hur kan man någonsin bygga säkerhetsapplikationer eller säkra webbapplikationer utan att kunna ta del och lära sig säkerhet i samband med en utvecklingsbok. Och då kan vi säga att det ordnar vi genom att ha en särskild kurs som täcker upp detta och den här boken Innocent Code på ett utmärkt sätt har lyft fram allt som man bör tänka på. Och alla labbar som ingår i kursen dessutom ger lite övning och färdighet på olika säkerhetshål och så vidare. Och författaren nämner även i slutet där att det har blivit bättre. Och det får vi hoppas. Ett av de viktigaste sakerna är att hålla koden ren. Och då, när man säger ren är en av de största grejerna att om man har ett program som är kanske skrivna av olika utvecklare i en utvecklingsteam. Man är lite slarvig med namn på variabler, namn på funktioner, vad ingår i en funktion, upprepa kod och så vidare. Det blir väldigt enkelt att introducera nya fel. Och det blir väldigt svårt att ha någon sorts översikt över koden. Och då kan man ha bara vanliga buggar så att koden inte gör som du vill. Men då blir det ändå svårare att upptäcka säkerhetshål eller ställen där man inte sköter de här klassiska problem som SQL inject och cross-site scripting och så vidare. Och i slutändan när man har slarvigt program så det blir väldigt svårt att sen täta till de här hålen. Om man ens upptäcker dem, då blir det svårt att täta till dem på grund av att oftast har man en upprepning av kod, det vill säga man klipper klistrat och som de nämns i boken. Så kan man fråga en utvecklare varför du klippt och klistrat just de här kodraderna som förekommer på många ställen. Det är direkt ett tecken på att du borde bygga en funktion som anropas istället. Och då får man svaret att ja, det gick snabbare. Men då är problemet att du måste komma ihåg när du hittat ett hål att täcka det hålet på alla de ställen där det förekommer. Och då blir din kod skött på det sättet att buggar de fixas enbart när du hittar dem. Och då är det för sent. Och eftersom även när man gör en bugfix bara just in time, det vill säga när man hittar den, så kan det bidra till att laga en bug kan skapa nya från en säkerhetssynpunkt. Så det är bättre att från början gå igenom kod med syftet att bygga den med säkerhet i åtanke. Om man från början systemerar fram och skriver sitt program hela tiden med säkerhet i åtanke, det innebär att man kommer att få per default färre säkerhetshål och blir det mycket lättare att underhålla koden och sen fixa buggar som alltid förekommer, tyvärr. Isolera funktionalitet. Man ska se till att man har en viss del av programmet som gör en viss sak, helst på ett ställe. Klassiska exempel är SQL-förfrågningar. Många webbapplikationer pratar med databaser. Och det som blir svårast är om vi tänker oss att vi måste skydda oss mot SQL injection förstås. Men om vi har 50 olika PHP-sidor och vi har SQL-koder i 25 av dem, SQL-satser. Och i alla dessa 25, vissa gör selects, vissa gör inserts och deletes och updates och massa olika saker. Att
det blir väldigt svårt och krångligt att underhålla den koden när vi måste i dessa 25 olika sidor se till att filtrera för metatecken och så vidare, eller kör lagerprocedurer, vad det nu är som vi väljer som tillvägagångssätt för att se till att våra SQL-satser är säkra och inte tillåter att hackare förstör i vår databas. Det blir nästan omöjligt, och det är ett väldigt litet exempel på 25 sidor. På en stor sajt pratar du 125 eller 500 sidor. Och det som du ska göra är att databasfunktionaliteten, det ska läggas i på ett ställe i en sida som inkluderas i en PP-fil. Och man brukar uttrycka detta att man lägger sin kod på olika nivåer. Så att prata med databasen, det vill säga det som ligger längst ner, längst bort från användaren om man säger så, att den koden, att du lägger det i olika skikt, att databaskoden läggs i en skikt som är närmast databasen, och då gömmer du det från resten av programmet. När du har allt samlat på ett ställe, antingen i egen PHP-fil som inkluderas, eller om du jobbar i en objektorienterad miljö, så kan du skapa klasser som pratar med databasen, och då skapar du en instanser av dessa klasser i din kod, som man också kan göra i PHP men i andra språk. Då har du ett ställe där du ska skydda mot SQL Inject, och det du ser till är att i klassen då skickar du olika SQL-satser till klassen, och då gör den dina selects och updates och deletes eller vad det nu är man ska göra. Och på det sättet underlättar du både underhåll av koden, och så får du mycket säkrare kod. Så det är att isolera funktionaliteten. Dessutom en annan bieffekt när man har strukturerad välorganiserad kod är att det blir lättare att felsöka i den, eftersom koden är skriven med ett sätt och partitionerat, att du har delat ut det i olika delar. Dessutom kommer du få, inte bara att det blir säkrare, du kommer förmodligen eller sannolikt få mindre buggar eftersom du har lagt mer tid på strukturen på koden. Och sen den väldigt viktiga grej, att när du programmerar då är du väldigt insatt i det som sker i just koden, men man ska också tänka att man ska inte bara utveckla och programmera så att du själv förstår. Man ska tänka sig att du ska programmera så att någon annan kan förstå den en längre tid framöver. Om 3, 4, 5 år när koden ska ses om och göras om på något sätt. Och jag själv kan intyga av personlig erfarenhet att kod som jag helt har skrivit själv, kanske inte så mycket men någon tusen rad eller så, tycker man har kommenterat att det är jättebra, och så kommer man tillbaka till den koden efter 2-3 år. Och har jättesvårt att förstå koden trots att man själv har skrivit varje rad och kommenterat till en viss del. Så det är lättare sagt än gjort. Men det ska absolut vara målet. Och en huvudregel för inte bara programmering men för det mesta i livet är KISS-regeln. Keep it simple, stupid. Det vill säga behåll allt så enkelt som möjligt. Och i programmeringssammanhang så kan man även lägga till en liten parentes. And short. Så keep it simple, stupid och kort. Enter shoty kod. Tips för bra kodning. Nummer ett. Små kodblock. Du ska dela upp, som sagt, den funktionaliteten du har i koden. Så att ingen funktion är större än en skärmbild. Ja, då när man ser skärmbild på det gamla så pratar man om terminalfönster. Då är det inte alls så många tecken som dagens grafiska utvecklingsverktyg där du kan minimera typsnittet. Men man brukar säga 20-30 rader kod är någon tumregel för hur stor en funktion ska vara. Om det är mycket längre än så, så borde du fundera på att bryta isär den i två eller ja, se över vad den gör. Men här är syftet, det är en kodningstips för att uppnå den här att isolera funktionaliteten. Att bygga upp koden i små kodblock som du kan importera in i din kod på andra ställen. En kodningstip för att få den här lättförståelig kod är att man ska använda väldigt lättydda namn på saker och ting. Namnen
För funktioner ska vara verb, det vill säga ett verb grammatisk är någonting som gör någonting, gå, kasta, ja, skriva, läsa. Ja. Och då ska du använda ett verb i funktionen som säger vad den gör. Den print users, den hämtar användare från databas, uppdaterar kundtabell och så vidare. Och sen variabler, det vill säga våra behållare av data, av siffror och strängar och så vidare. De ska vara adjektiv, för de ska beskriva vad det är för data de innehåller, helst. Då ska det vara som kund, förnamn, efternamn, pris och så vidare, som beskriver vad det är som stoppas in. Och då kan man även utifrån det tyda förmodligen datatyp. Om vi säger pris så kan vi anta att det kanske är ett flittal och så vidare. Och förnamn att det är en sträng och så vidare. Tips för kodning nummer två. Minimera det som en funktion gör. Helst ska den göra en sak och göra den bra på ett kort, koncist sätt. Om du har en funktion som gör 6, 7, 8 olika saker, då är det kanske lägga bryt isär den i 6, 7, 8 olika funktioner. Det här andra punkt vill jag inte att ni tolkar på fel sätt, men ni ska skriva koden på ett så bra sätt så att det inte är nödvändigt att ha kommentarer precis överallt för att förklara allting. För om man kodar på ett sätt där du måste ha en kommentar för varje rad för att beskriva vad du gör, då är det så att du funktionsnamn, variabelnamn och funktionsstrukturen är så komplex att du borde skriva om dem ändå. Och det är det att koden ska vara nästan till självförklarande. Visst ska det förekomma lite kommentarer, men det ska inte behövas på varje rad. Annars kan man nog säga att koden är för svårskrivet. Minimera variabler scope. Det vill säga scope är synligheten i programmet. Men du har en variabel i en fil. Och så har du ett antal funktioner. Den variabeln som är deklarerad längst upp kallas för en global variabel. Det vill säga du kan deklarera så att den variabeln kan nås och ändras från alla funktioner. Och så om du har sådana gravavariabler som används i många olika sidor, instruktionsvariabler och sånt, så kan det vara väldigt svårt ibland att följa och tyda vad programmet gör, eftersom mycket händer utanför funktionerna. Och då missar man hela vitsen med att partitionera funktionaliteten. Så man ska passa sig för att använda globala variabler bara det måste vara så. Och sen unit test, det vill säga testa olika delar i koden innan man bygger ihop dem. Och det som ska vara målet är att sträva efter försvar på djupet. Man ska överdriva sin säkerhet. Man ska helst ha överlappande säkerhetsmekanismer. Kolla 2-3 gånger. Även om du har kollat en gång, kolla en gång till. Kolla både på klienten och på serversidan och så vidare. Och sträva efter det här försvaret hela vägen ner till databasen. Och sen om till exempel en klassiska, du även har en egen funktion som kontrollerar metatecken, även om validatorn tar hand om alla metatecken. Och det som blir följden av detta, att du håller applikationen robust även om regler för endata har ändrats. Som jag kan nämna några gånger att det kan vara svårt, men egentligen det har att göra med att säkerheten inte förekommer i många programmeringsböcker. Och det är just det att fokus ligger sällan på säkerhet. Säkerhet är oftast någonting som man försöker stoppa in efter man har skrivit koden. Och det är inte så man ska arbeta. Och inte helst ni som ska bli webbmastrar. Att ni ska jobba. Ni ska inte säga att säkerhet är någonting som man levererar någon sorts produkt. Det är en process att du måste konstant underhålla din kod och uppdatera den och se till att den är säker. Du blir aldrig klar. Och sen när du håller på att programmera eller utveckla eller designa ett program,
så borde du alltid ha i åtanke att när kommer den här fallerar. Om jag skickar en nolla till den här kommer jag dela med noll. Om jag skickar siffror, om jag skickar konstiga mättecken, vad kommer hända? Tänk på alla möjliga fall där koden kan bli hackad. Och sen vad händer om detta händer när endatan, just den här funktionen, blir det som jag inte tänkt mig. Vad är konsekvenserna av just det? Och sedan, när du har skrivit klart din funktion, när du har testat med riktig data att funktionen fungerar som du vill, se till att testa den, skicka in massa ogiltigt. Vad händer då? Och sen allt det, den här processen och sånt, och testningar, det ska göras långt innan produkten ska levereras. Och det är just där det faller oftast, att man gör det i sista sekunden och då blir det aldrig bra. I boken så har det funnits lite rutor i boken inom en kod, så där författaren har lagt upp ett antal regler som man ska hålla sig till man utvecklar. Då kan man nog säga att om ni skulle följa när ni utvecklar en webbapplikation, alltså en stor sajt som gör allt. Du säljer grejer, du har ett kundkorg och du tillåter massa prat med databaser, lägger till, tar bort och så vidare, logga in. Man utvecklar en sån system. Om du skulle följa alla dessa 27, tror jag att det är, regler, så kommer det bli otroligt. Jag har svårt att säga ordet aldrig, trots att jag har skrivit det, men det blir väldigt svårt att hacka just din databas. Aldrig kan man aldrig skriva, för eftersom webbservern kan ha hål, att andra programmerare kan ha gjort det möjligt att komma åt ditt system. Men just din kod kommer inte att rasa. Så tänkte jag lite snabbt sammanfatta dem. Regel nummer ett. Underskatta inte kraften från den mörka sidan. Och då är det så att ni ska nog försöka tänka som en hackare när ni skriver koden. Och man ska inte tro att folk, ja, de kommer aldrig hacka min sida för där spelar ingen roll, det är inte viktigt och så vidare. Ja, visst, det kan vara sant. Men tänk inte i de banorna. Tänk alltid så att det värsta kan inträffa, helt enkelt. Använd det vill säga det sättet att skicka datan till webbservern, när endatan kan ha sidoeffekter. Och det är så, get request, när det kommer från klienten, du vet, då kan klienten hacka och göra som man vill med datan från formuläret. När get, så kan den skicka en get request utan att vi har godkänt det, eller användaren har godkänt det. Men när endatan kan ha några sidoeffekter ska du använda post, för då måste webbrowsern fråga användaren om tillåtelse och skicka vidare. Och då tänker man det klassiska att man ska ta bort pengar från ett konto, betala en räkning. Du måste göra det via post. Du vill inte att via get, att man kan betala räkningen många gånger av misstag och så vidare. Det finns inget som heter client-side security. Den säger allt som den är. Eftersom koden finns på klienten så kan du aldrig ha säkerhet som vi som programmerar på serversidan. Så det ska man aldrig tro. Använd inte refer-header för autentiseringen. Du kan inte garantera att den som tittar på referer-delen i headern som kommer till webbservern, du kan inte lita på den, att den stämmer för att kontrollera vilken användare det är, eftersom den kan lätt hackas. Så den ska du aldrig lita dig på. När du har en inloggningssystem i din webbapplikation så ska du alltid skapa ett nytt sessions-ID vid inloggning. Och det är så att om den har blivit kapad, sessions-ID via session fixation till exempel, så om du alltid skapar den på nytt så kan du se till att de inte får använda den över en lång tid där. Skicka aldrig detaljerade felmeddelanden till klienten. Om databasförfrågningar går fel, om du kör kommandon till operativsystemet, webbservern, och gör saker och ting, om någon går fel, skicka aldrig ut felet till användaren som säger, som ger för mycket information.
För då kan en hackare få mycket nytta av den informationen och det underlättar senare försök på hackningen. Och då behöver vi inte skicka ut SQL-fel för du kan få ut tabellnamn, databasnamn, sökvägar på webbservern och så vidare. Så allt sånt ska vi inte skicka ut. Man ska bara ha en standardsida när det blir fel och säga att det blev fel och så skickar de till någon startsida eller något. Ingen detalj. Identifiera alla tänkbara metatecken till subsystem. Om vi kommer ihåg så subsystem är det system som ligger under som vi skickar data till. En databas, operativsystemet, vad det nu är. Och se till att ni har räknat ut alla dessa tecken som har en speciell betydelse i databasen. Om vi tar det som ett subsystem-exempel. Enkelfnuttar, stora fnuttar, ordet like och så vidare. Det finns ett antal som ingår i SQL. Så se till att ni har identifierat alla som ni filtrerar emot. Ta alltid hand om metatecken när de sänds till subsystem. Se till att när ni har identifierat alla dessa metatecken att ni tar hand om dem. Ni escapar dem så att de tolkas på rätt sätt och så vidare. Så det blir korrekt. Skicka helst data och control-info separat. Är nästa. Då handlar det om att om vi tar SQL som ett subsystem. I de flesta databashanterare så har de någonting som kallas för lagrade procedurer, prepared statements. Då kan man använda dem för att skydda sig mot SQL inject. Och då använder man det här att man skickar data och kontrollinformation om datan, metadatan, separat. Akta dig för metatecken i flera nivåer. Och då får man komma ihåg om man passar, man skickar data från databasen och sen till OS:et och så vidare. Att tecken kan ha olika betydelse i olika subsystem. Det vill säga dessa tecken, metatecken, har olika betydelse på olika nivåer. Och då får man passa sig för att om man har hanterat ordet like till exempel på ett sätt för SQL så kanske man måste göra något annat i kommandoskal när det passas till operativsystemet. Eller en fnutt, eller en backslash, eller vad det nu är. Och se till att du har koll på detta. Sträva efter försvar på djupet. Målet ska alltid vara att du ska ha säkerhet och säkerhet hela vägen ner från gränssnittet till användaren ner till databasen. Och se till att du använder en bra del med redundans ifall någonting faller. Att du fortfarande kan upptäcka hackförsök eller attacker. Och det har med en tidigare bild där med överlappande filtrering och säkerhet så. Lita inte blint på API-dokumentationen. Om du använder dig av andras kod, det vill säga API, Applications Programming Interface, det vill säga det finns dokumentation hur du ska använda sig av Google Maps, olika koder för att skapa mappar i Google eller vad det nu är. Det finns sådana gratis grejer på nätet från många olika stora företag. Och där i dokumentationen kan det stå att ja, svaret du får från informationen blir korrekt, det blir en heltal eller det blir en sträng. Lita inte blint på den här. Använd ändå din egen funktion för att kontrollera efter metatecken och sånt. För det kan ändå vara att Google eller någon annan släpper igenom ett tecken som de tycker är okej att släppa igenom. Men i just ditt sammanhang och ditt subsystem så måste du göra någonting för en backslash, en stjärna, vad det nu är som kommer. Så lita inte blint på dem. Hitta alla tänkbara vägar till endata till applikationen. Se till att du har koll på att det inte alltid den textrutan du har på webbsidan som är vägen in. Det kan vara kakor, det kan vara headern i HTTP, knapparna, listor, checkboxar. Att de kan manipulera det i formulärdatat och komma åt. Så det är inte bara inmatningsrutor och sånt. Du måste ha koll på alla dessa olika sätt att skicka data. Om de ändrar post to get och tvärtom i din sida, vad händer då? Och så vidare.
Tänk på den osynliga säkerhetsbarriären och validera all din data. Ja, det är inte mycket att säga här, att allt data som kommer till program ska valideras, att det är den datan du har tänkt när det kommer till dina sidor. Använd whitelist istället för blacklist vid filtreringen. Du ska ha en så kallad whitelist, det vill säga en lista över godkända tecken, och sen ta för givet att allt annat ska inte tas emot och slängas. Istället för att ha tvärtom, en blacklist där vi väljer ut vilka tecken vi inte ska ha och så godkänner vi resten och antar att de är bra. Och det är bara två olika sätt att se på saken. Och det är det whitelist som gäller. Bestäm vilka tecken är tillåten och anta att alla andra är otillåtna istället för tvärtom. Det vill säga, bestämma vilken är otillåtna och anta att alla andra är tillåtna. Rätta inte till felaktig input. Vi har en whitelist. Vi har våra godkända tecken. Ja, de tar vi emot. Men de som blir fel, att de matar in något som är fel, försök inte fixa den datan och escape och sånt, ta emot ändå. Bara förkasta. Bort. När du upptäcker fel, om det är user generated, det vill säga om användaren försöker logga in och så, då kan du bara kasta och säga ja, det gick inte att logga in, försök igen. Men om du upptäcker att det är server genererad data som blir fel, att de har hackat formulärdatan och sånt, då kan du ge tillbaka en väldigt enkel felmeddelande, ingen detaljerad information, och sen logga det inträffade på servern. Alltså, då är det förmodligen ett hackförsök som har skett. Någon sorts attack. Gör loggning på applikationsnivå. Det vill säga logga på applikationen allt som sker. Som när någon loggar in. Du kan logga vad de har gjort och ska göra och så vidare. Så du loggar det på den nivån. Använd aldrig client script för säkerhet. Återigen, att JavaScript på klienten kan inte användas som din inre säkerhetsspärr. Den används för att underlätta eller förbättra användarvänligheten så att webbläsaren slipper göra resan till webbservern tillbaka. Men annars ska du inte använda den för säkerhet. Använd etiketter, labels istället för värden. För server-genererad endata, till exempel data som kommer tillbaka från gömda fält och andra sorts grejer. Du vill inte ha, det är bättre att ha den här datan i någon sorts etikett eller label. Och då blir det svårare att gå förbi våra filtreringar när vi ska kolla endatan till våra program. Skicka så lite tillståndsinfo som möjligt till klienten. Då är det så att helst ska du använda sessioner och sånt på serversidan för att behålla tillstånd och inte så mycket till klienten, för då kan de hacka det och ändra vår tillstånd. Så gör det på klienten och inte gör det på servern och inte på klienten. Anta inte att request kommer i rätt ordning. Man kan inte bygga upp sitt program genom att olika förfrågningar till webbservern kommer i en viss ordning, för det kan attackera det, stuva om och ställa till. Så det måste man alltid ta hand om, att det inte kommer i rätt ordning. Filtrera all data före den skickas till klienten. Och då detta handlar om att stoppa XSS-attacker, cross-site scripting-attacker. Då måste vi se till att koden som vi har tagit emot eller genererat som ska tillbaka till klienten, att vi encoder den för HTML så att det inte, att vi inte skickar tillbaka script och sånt som ska göra elaka saker. Använd färdiga kryptofunktioner, skapa inte egna. När du ska kryptera saker och ting, till exempel lösenord och så vidare, så ska du inte hitta på egna små käcka krypteringsalgoritmer. Ta de riktiga som finns. Logga aldrig lösenord i text, i klartext. Det är som med föregående bild. Man ska använda de befintliga krypto
algoritmer. Och sen man ska alltid kryptera lösenord. De ska aldrig visas i klartext någonstans. Använd aldrig git för hemlig data. Parameters to git, de kan hamna i refer headers som webbläsaren skickar. Och då kan du läcka data till osäkra servrar. Och man får inte glömma att git-datan det sänds på webbservern i olika loggar och sånt, i proxylogs och så vidare. Och det är tillgängligt i webbläsarens historik och så. Så allt hemligt som är känslig data ska skickas via post. Anta ett kod på serversidan innehas av attackeraren. Det finns ett antal olika sätt för attackerarna att få tillgång till serversidans kod. Till exempel om ett hål i webbläsaren, i webbservern, hål i OS-et som den ligger på och så vidare. Så bygger upp din säkerhetsrutin utifrån det antagandet. Och sen återigen den sista som vi redan har sett lite tidigare. Och som egentligen är en sammanfattning för hela boken och allt som jag pratat om. Att kom ihåg, man går igenom alla dessa steg, alla dessa regler och följer rådet. Men när man har gjort det en gång så kan man inte sitta och säga att man är klar och man har en färdig produkt. Att man sätter en stämpel på sin hemsida att ja, nu är den säker. Om man sätter en sån stämpel, då kan man sätta en stämpel och ett datum att den var säker idag klockan 10. Men samma dag klockan 12, det är inte säkert att någon elaking har hittat på ett annat sätt, ett nytt sätt att komma in. Och då är det så den här processen, en konstant genomgång av sin kod, uppdatering, förbättring, en process helt enkelt för att få riktigt säker applikation. Ja, det var allt för modul 12. Hej så länge.